Nästa. Vattenmängden i en tunna minskar enligt tabellen. Beräkna de värden som saknas i tabellen. Så har vi den här som formel då. Skulle kunna ha en annan penna där. Lite. Så. Lite ljusare. Det är förmörkt med svart. Lite grått. Mörkgrått. Okej, då har vi 60. Subtrahera med 4, multiplicera med 1. Så har vi 60. Subtrahera med 4. Så har vi 56. Vad sa vi för y? Vattenmängden. Så har vi liter. Så 56 liter. Okej. I tvåan då. 2 minuter. Så har vi 60. Subtrahera med 4. Multiplicera med 2. Så har vi 60 minus 8. Då har vi 52 liter. Efter 10 minuter så har vi 4 multiplicerat med 10. Så har vi bara 20 kvar. Aha, jag gick för fort va? Är lika med 60. Subtraherar vi 40 så har vi bara 20 liter kvar. Okej, okay. Hur mycket vatten fanns i tunnan från början? Ska vi titta på bin och då. Det betyder att när x är 0, alltså från början, den är det. Så har vi 60 liter. C. Hur lång tid tar det att tömma hela tunnan? Alltså det betyder vi ska leta efter x när y är 0, alltså det är inget mer kvar. Så har vi 60, så tar vi 4x är lika med 0. Så om vi adderar båda led med 4x. Så har vi den här är 0. Så har vi 60 är lika med 4x. Dividerar med 4, därför att vi vill ha x kvar. Så den här blir 1. Så har vi x är lika med 15 minuter. 15 minuter. Så.